idag ska vi testa och släppa lite bomber, typ ägg och sådär. För att göra det så har jag byggt en liten enkel bomb drop device. Väldigt enkelt, det är bara en liten detronbit som jag har satt ett gummiband över. Just nu så är det en potatis. Vi ska släppa lite ägg sen. Ska vi försöka träffa den här? Det ser lite litet ut just nu. Och det blir säkert ännu svårare att träffa från luften, men vi ska testa lite. Det här är bara ett servo som håller gummibandet här. Och så har jag kopplat in den till kanal 5 här. Så här, när jag tar och slår om den här switchen så trillar den ner. Ska vi testa om jag kan träffa någonting. Nej, jag ska fira. Duktig tjej! Ja. Vi runt och testar om vi kan träffa handduken på första med potatisen. Bombs away! Var tog du vägen? Bombs away! Nu ska vi testa ägg också. Vi ser hur det går. Det gick sönder i alla fall. Ja, usch, boom! Var tog du vägen? Det ligger, jag vet inte. Jag träffar första ägget. Där borta är handduken. Okej, vi gör ett nytt försök. Nej! Så också hade du slått bort, eller? Där! Det är helt! Kolla! Vilket hål du gjorde! Det är helt! Nej, så testar vi igen! Det höll igen! Oh shit, jag var nära att trampa på det. Gå bort, chick. Vad har hänt med det här ägget? Var landade det? Ja, det gick inte så jättebra. Men det var några nära träffar. Vi får testa och skjuta lite igen sen någon gång. Lite större mål den gången kanske? Ja, vi får... Och fler ägg. Fler ägg. Ja, vi får se. Ja, tack för den här gången. Det här var del 1 av 2, så subscribe till mina videos så är du säker på att du inte missar nästa del. Ses vi nästa gång!